Vänta, säger Anders Frisk. Här ser ni. Ja, jag tycker inte att det är någon straff. Vad sa du? Jag tycker inte att det är någon straff. Nej, men han faller väldigt lätt, men sen kan man bedöma, ja, försöka bedöma hur mycket tillåtet det drar. Straff är i alla fall. Andreas Andersson stiger fram. Här kommer straffen. Säkert i mål av Andreas Andersson. Mats Svensson åt ena hållet och Andreas Andersson åt det andra. 1-0 till bortalaget AIK. Och detta precis framför AIK-klacken. Här är straffen. Mycket säker slagen av Andreas Andersson. Och denna straff, som kom till efter fint samarbete mellan Christer Nordin och Jimmy Tamandi, samt som Johan Andersson kliver av och in istället med Mattias Eklund i Landskronalaget. Men Andreas Andersson gör alltså sitt tredje mål för säsongen och sitt 70:e.